Hej! Hej. Vad heter du? Mandy, Lena heter jag. Vad ska du sjunga? Jag tänkte faktiskt köra på Warwick Avenue med Duffy. Okej. Okay. Ja. Varsågod. When I get to Warwick Avenue, meet me by the entrance of the tube. We can talk things over a little time, but promise me you won't step out of line when I get... Mandy, ja? Kan du skita och hålla i smyckena bara? Ah, okay, ja. Bara här, för du ja? Sjunger snyggt. Bara okay. Så får lite sinusstrålning, okej? Okay? Varsågod, mm. Kör om igen. When I get to Warwick Avenue, please drop the past and be true. Don't say that you're okay just because I'm here. You hurt me bad, but I won't shed a tear. I'm leaving you for the last time, baby. You think you're loving, but you don't loving me. And I've been confused out of my mind lately. You think you loving, but tack. You... Mm. Du choppar upp låten. You think you loving, istället för att hålla ut tonerna. Okay. Och det känns som att du är väldigt ny på att sjunga. Så att, nej. Jag är tvungen att tacka nej. Det är ett nej i år. Okay. Jag gjorde det. Tack för att du sökte. Ja, tack så mycket ändå. Ha det bra. Detsamma. Det där ska du ha. Där är dörren. Ja, det är det. Alexander har ju vårt kafferum. Tack så mycket. Hej då, lycka till. Detsamma. Hej. Rart sagt.